snabb jumpcut. Nu har vi varit och hyrt cyklar och vi ska ta och cykla en stund. Och vi kanske får några snygga klipp när vi hoppar och skit, men nu syns senare. Vad ska du göra för något? Jag ska kolla taket. Se om det går att komma upp. Jag hänger den där lite kraj. Kommer kraj om jag hoppar upp. Japp. Yep. Den bor du med oss. Alltså. Vi åker upp på. Go. Vi ger upp. Pineapple hunt in the store. Fan vad gott med blåbär! Fan vilket jävla pissväder. Regnar och skit överallt. Wow. Wow. Okej, nu jävlar räcker det med bottleflips. Och nu jäklar ska vi dra till snowcamp! Oh! Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way. So soon, man, I come to this game and it change your brain. Man, I come to the game and it change the game. On the road to riches, trying to make some change. On the road to riches, never change for fame. I want a normal life, I want a normal life. I want a normal girl, I want a normal wife. I don't care about the bling or the flashy life, because money ain't a thing if we ain't rapping right. Hey, every day, man, I hear the same songs. You ever hear the same songs when I turn on the radio? And these days, man, I swear that I'm fat, man, I turn off the shit cause I don't feel the radio. So I really gotta let you know, tryna get it with my flow, I ain't tryna be famous. So I really gotta let you know, tryna get it on the low, I ain't tryna be brainless. So I really gotta let you know, I'm whenever something slow, I ain't tryna be shameless. So I really gotta let you know, but I told you all before, I ain't tryna be famous. Sådär, nu är vi på väg hem från snowcamp och idag har vi lärt oss massor av nytt. Det har varit jävligt kul. Det har varit den roligaste omgången på snowcamp hittills, eller vad säger du? Ja, var riktigt coolt att vara där idag och dra så många snygga trick och grejer också. Liksom. Kan inte ens prata. Så imorgon blir det att bara nöta in trixen i hjärnan så blir det att köra dem på riktiga trampen sen. Så. Ska jag gå? Ja. Woo! That back roll då. Som är van vid dubbel. Dags för hyttan chill. Kör. Kör! Nu! Jag ska. Nu är vi på väg hem på vägen igen och vi ska gå och bada, eller hur? Ja, det ska bli skönt att avsluta dagen med lite duff. Okej, så nu har vi varit och badat. Det var skitkallt, eller hur? Fan, det är fan värst jag gjort. Ja, det är näst värst. Jag har isvakat den gången och det var fan värre. Men det här var nästan värre också. Jag har bara vakat över huset. Ja, fan vad glasögon. Ja, det här var bra. Okej. Okay. Jävlar, ska vi dra dive rolls? Okej, okay, tell me when you go. Go! Vänta, jag måste se så att jag hoppar upp på rätt ställe för att låta sten bakom.
Körde sten! Ska jag hoppa över här? Jag måste pissa. Jag kör. Okej, nu kör vi. Ah, fuck. Är du redo? Jag är redo. Jag filmar. Filmar du fortfarande? Ja. Okej, okay, då kör vi då. Japp. Wow, det har varit bra. Ingen surprise kanske, men... Fan, det här ser jag att kommer bli bättre än andra tagna. Ja, det blir så jäkla bra ljus. Fast du filmar med vanligt. Fuck. Jag är på Ica och vi ska köpa camper sen. Chillar med de kaffersen. Den här dagen har varit nice. Precis som jag hade tänkt mig. Ungefär.